Jag tror den är liten. Vad menar du? Har bort? Väl, sen om den blir lite, ska jag få ta den. Ja. Och då ska jag hänga på väggen. Ja. Det är en engelsk.
Det gikk litt tidlig. For det. Jeg ser da. Det var like mange stater. Nei. Det så veldig rare. Hold meg I hånda. Hold meg I hånda.